Oj, vad skönt. Oj, oj. Oj, vad skönt. Hörru. Pimpita, titta. Pimpita. Ja. Kom nu. Hörru. Titta. Skynda på. Pimpita. Du råkar rutschkana. Men lilla gumma. Hallå? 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 Jag hänger inte med. Oj, oj vad fort det går. In på. Är det Tjorven? Är det Tjorven? Vem har du? Är det Tjorven? Är det Tjorven?